Vi ska åka nu en fyr- och skärgårdskryssning i Birka Gotland. Från Stockholm till Mariehamn. Vi börjar med att checka in. Du har checkat in och dags att kliva ombord på fartyget. Välkomna ombord på MS Birka Gotland. Befälhavaren med besättning önskar er en trevlig resa med oss på MS Birka Gotland. Vi tackar för er fulla uppmärksamhet och nu ska ni få gå och njuta av kryssningen. Du har stigit ombord och dags att kolla den hytten som är på däck 8. Då kollar vi in hytten. Välkommen till premiumhytten. Den här hytten har en dubbelsäng. Ja, det är alltid skönast med dubbelsäng. I sängen så hittar jag filt och lakan och dubbla kuddar och handdukar. Här finns också en sänglampa och ett litet sängbord. I hytten finns det ett litet skrivbord med spegel och pall. Här hittar vi också eluttag, en hitttelefon, hårtork och papperskorg. I hytten finns också ett kylskåp med fria drinkar. Här finns vatten, Coca-Cola, Fanta och Cava. Och för att kunna dricka min dricka finns det också glas i hytten. Sen finns också ett litet sminkbord med spegel. Den här hytten har också 2 garderober. I den ena garderoben finns en hatthylla och galgar. Den andra garderoben är ganska lik. Men här finns en liten skohylla och inga galgar. Men det finns instruktioner till ett säkerhetsskåp. Men det finns inget säkerhetsskåp på hatthyllan. Lite konstigt. Här finns också en kapsylöppnare och en termostat. Om det är för varmt eller för kallt. I hytten finns det också en bäddsoffa med ett litet soffbord. Ovanför bäddsoffan hittar jag en tv-apparat. Det finns också en liten fåtölj till soffgruppen. Och så kollar vi in toaletten. En ganska vanlig toalett. Här har vi en toalett och papperskorg. Handfat, spegel och tvål. Och pappersmuggar. Och så finns det en dusch med duschdörr. Och ska jag raka mig finns ett eluttag. Glöm inte heller att prenumerera på min kanal. Ja, då har vi kollat in hytten. Och nu lämnar vi Stockholm och åker till Mariehamn på en fyrkryssning. Men nu siktar jag mig in på buffén.
Nu äter buffé och dags att besöka taxfree. Båten åker vi i Åland, så det är skattefritt. Ja, då har jag varit på taxfree och idag hittade jag en Birka Gotland ryggsäck. Ja, man behöver ryggsäck då man är och reser. Sen hittade jag också lite finska chips, ranchchips med smak av chili. Ja, det är gott med chips. Och så lite lakrits och chokladkulor. De här är också finska. Från Panda. Ja, det är gott med choklad och lakrits. Men nu är det så att vi är på en fyrkryssning. Och nu ska vi bli guidade kring Furusundsleden. Ja, nu Lidingö på våran babordsida. Och framme delar sig farleden. Vi kommer gira babord här framme och gå det som kallas för Tynningeleden. Där finns en del spännande saker att berätta om. Innan vi kan gira in där ordentligt så kommer vi få ett möte med Viking Glory. Den här platsen vi kommer till nu kallas för Olyckshörnet. Här har det hänt en del sjöolyckor. Den mest otäcka var en kollision mellan ett fartyg som heter Tinny och en som heter Hamburg. Det var 1957, så det är ett tag sedan. Nu kommer vi alldeles strax att börja den här kraftiga babordsiren och sätta kurs upp mot Oxdjupet. Så här har vi då en grön boj som vi kommer runda, som då ska vara på våran babordssida. Och sen sätter vi kurs rakt upp då mot Oxdjupet. Och vi har Oxdjupet precis före oss. Och, det här är ett litet spännande ställe. Gustav Vasa redan 1549 bestämde att det här sundet skulle försänkas, och det är nästan 40 meter på värsta stället. Och att försänka, det är ju att tippa i saker och ting så att man inte kan köra båt igenom. Det gick ju till så att man lastade gamla fartyg och båtar som man inte ville ha längre. Fyllde man med allt allsköns sånt som kunde sjunka. Sten var naturligtvis bäst. Och så höll man på så här. Och det här tog faktiskt 330 år att fylla igen det här sundet. Och här vid Oxdjupet lämnar vi Furusundsleden och åker in på Sandhamnsleden. Det finns även en annan ö som jag vet inte om vi passerar den imorgon, men det heter Ikkon i alla fall. Det är också
en ö som är av sand som också håller på att försvinna helt och hållet. Det beror på den här mängden med vatten som vi förflyttar och som sen ska återfyllas efter oss, och då suger det loss. Så det här är en väldigt viktig replipunkt för hela mellanskärgården ända ut till Husarö. För om oss nu så har vi Vindeströms norra utlopp, och det här är en väldigt gammal farled. Här finns en vik som heter Korsviken. Och tittar man runt omkring i skärgården så hittar man många ställen som heter Korsviken eller Korsudden eller Korsholmen eller Korsön. Och vad var kors för någonting? Jo, det är ett gammalt sjömärke. Och den som uppfann det här, det var en kung Valdemar Seier som levde på 1200-talet och gjorde första seglingsbeskrivningen genom skärgården. Han märkte ut många ställen med kors då. Det kunde vara med färg, men framförallt var det trä då. Så att, och där har jag levt vidare. Så om ni har för lite att göra någon gång så ta gärna och räkna ut hur många korsvikar det finns i Stockholms skärgård. Det är en betydande mängd. Ön vi har på babordssidan, den heter Ängsholmen. Och det var hit försvaret flyttade när man lämnade Oxdjupet och Vaxholm. Så då var man riktigt tuffa. Så frågan är vem man var mest rädd för, om det var skärgårdsborna eller om det var ryssarna. Men hit flyttar man i alla fall. Och även Siaröfortet vi kommer titta på imorgon byggdes ju samtidigt som det här. Så det har jobbats mycket på den här ön, och även ön som vi har på våran babordsbog nu som heter Svartvikskobben. Det har också varit väldigt mycket militära befästningar. Men det här var nog nedlagt redan innan andra världskriget. Det här är en liten speciell plats. 1978 så var det en rysk passagerarbåt som gick på där med ordentlig kraft. Den hette Mikhail Kalinin. Och den blev hängande på det här grundet under ganska lång tid. Det blev till och med en riktig sevärdhet utav den. Och grundstötningen hade varit så kraftig så att när man gick ner i maskinrummet så såg man genom botten, den naturliga botten, bergsbotten. Så att det var en präktig smäll. Så att för att få bort det här fartyget så var man tvungen att ta upp en stor kran som heter Heberlyft ifrån Tyskland som lyfte fartyget. Och sen hängandes i henne då så boxerade man in henne till Finnboda där hon sen då torrsattes och kunde repareras. Och så här är det på väldigt många ställen att man bara genom att titta på ön så kan man se vad den heter. Och det här är ju god hjälp i navigationen, framförallt när vi kommer ut i ytterskärgården. Och som avslutning på kvällen kommer vi in till Möjafarleden. Den här farleden som vi har börjat åka i nu, den är väldigt ung. Den gjordes 1939, så rekognoserade man fram den här farleden. Och syftet med den här var att man skulle kunna gå i skyddade vatten. Från Simpnäs eller Arholma dit vi kommer imorgon och ut nere vid Landsort. Och då var inte det främst väderskydd man pratade om, utan det var minskydd. Så att det fälldes ju väldigt mycket sjöminor ute i Östersjön i samband med att andra världskriget började. Och då skapade man här då en skyddad farled. Så man kunde gå båda vägarna förstås, Landsort och upp till Simpnäs och tvärtom. Sen satsar man då minsvepningsmöjligheter utanför Väddö. Och sen hade man en skyddad farled sen då som vi ska titta på imorgon, som går förbi Öregrund in vid Svartklubbens fyrplats och ut i Örsten. Så att det gick ju genom att göra farlederna så här, att få väldigt mycket skyddade vatten och att man kunde koncentrera minröjningen på platser där det inte gick att komma in med handelsfartygen i skärgård. Nu ni kära vänner kommer vi ut till ett fantastiskt vackert område. Men just det ljusskenet som är nu omkring oss också, så kommer vi nu gira ut alldeles strax och hamna i ytterskärgården. Så att jag tycker nog att ni ska faktiskt ta er ut på översta däck och njuta av den här utsikten. För den är helt magisk är den. Vi kommer så att säga hålla på åtminstone en timme till i den här Möjaleden. Och det är verkligen njutbart att se ytterskärgården som det är nu i helikopterperspektiv. Jättevackert.
Om möjlighet så titta gärna ut åt babordsidan, alltså in mot fastlandet, där solen nu går ner. Det är en jättevacker vy. Så att det får ni inte missa. En hara, det är normalt en hög ö. Det behöver inte vara hög i meter. Men den är hög i förhållande till sin storlek i övrigt. Så långharan eller storharan eller något sånt där, va? Det är öar som finns här ute. Och då vet man att det är en hög ö. Om ordet häll finns med, eller grynda, då är det en väldigt låg ö. Och som kan vara väldigt svår att upptäcka. Och för den som tycker om att åka med radar så är en sån ö också en väldigt dåligt radarmål. Om man ens får in det på radarn. Någonting som heter knuv, måsknuven, storknuven. Det är då en mera klippig ö. För den som är radarnavigatör, ett väldigt bra radarmål. Och optiskt så är den också ganska lätt att hitta. Lite större, klippig, lite mera vass ö. Sen kan färger vara till god hjälp. Gula hällen, den har säkert en sån lava på sig. Och häll, då är den låg. Svår att upptäcka med färgen. Eller svartgrund. Också en liten kobbe, men säkert en bergart som är väldigt svart, va? Som gör att den också är svår att upptäcka. Om vi tänker när vi gick ut från Möjan, där det var nära land, tydliga konturer, bra med fyrar som kunde hjälpa till, prickar som kunde ge kantmarkering till farleden. Och så kommer man ut här nu där det är jätteavstånd mellan fyrarna. Och där man måste bestämma sig för hur man ska ta sig förbi en fyr. Så att här måste man ha en girpunkt ganska tidigt innan den här fyren, Morskan. Och hålla ut ordentligt från land. För att sen då finna en ny girpunkt. Vi tar sig upp mot Rödöga som vi nu har på babordsbok. Så att det är en helt annan dimension på navigationen. Och man ska dessutom vara väldigt god vän med sin kompass. Att den är väldevierad så att man kan styra rakt. För att kunna ta sig fram i de här vattnen. Vi som är uppe i styrhytten nu har ganska lätt att se land med den höjden vi har. Men däremot kommer man ner i en lite lägre båt, va? Då kan det bli en helt annan dimension att försöka hitta alla referenspunkter, alltså öar och andra saker man kan positionera sig med. Så att Morskan passerar vi nu. Nu har vi Rödöga på vår styrbordssida, den stora mörka ön. Och rakt i stäven så har vi nu en fyr som heter Hundskärs-Knuv. Vi kommer alldeles strax gira styrbord så att vi kommer se fyren dra på våran babordssida. Många tror att jultomten bor på Nordpolen eller i Rovaniemi. Fel. Det är här jultomten bor. Och nu har vi kommit till Söderarmsleden. Och dags att besöka backstage. Idag med Spotlight. En stor, jättevarm applåd. Har jag äran att få presentera ända från Götlaborg kommer de grabbarna i Spotlight!
Varför ligger det sådan magi i fyrar? Av naturliga skäl återfinns det mestadels på så ensliga platser att det är ett helt företag att ta sig ut till dem. Tur då att vi har Birka Gotland som kör en fyrkryssning. Men nu är det läggdags. Och då ses igen, då är det morgon och vi kommer till Mariehamn. Men vill du veta mer om skärgården och fyrar? Ja, då har Panoramabaren öppnat. Men nu är det godnatt. God morgon! Vi ankommer nu till Mariehamn. Här vänder fartyget och åker tillbaks till Stockholm. En vanlig tjej men lätt naiv sprang runt i lyxbutiker. Det fanns ingen hejd i hennes liv. Hon funderade på kliniker. Hon satte flärd i första rum med det senaste som gällde. I en ytlig värld där hon spelade dum, körde på tills dess det smällde. Ingen fattar vad som hände. En sensation som är svår att slå. En dag så stod de där med prickig klänning och uppsatt hår. Nu är hon riktig rockabilly. Wow, wow. Och hon känner sig coolare nu. Nu är hon riktig rockabilly. Wow, wow. Det fanns något under ytan som göms. Riktig rockabilly. Ram-a-lam-a pinna-brud. Var en riktig partybrud, välkänd i salongen. Men på Stureplan har hon satt sin fot för allra sista gången. I farfars gamla skeva med Eddie Cochran på vinyl. Hon har bestämt sig, nu får vi få till. Och då lämnar vi Mariehamn och åker tillbaks till Stockholm. Och är dags för frukost!
Nu äter frukost och nu fortsätter guidningen på Simpnäsfarleden. God morgon alla fyr- och skärgårdsälskare. Nu är det dags att släppa kudden, fötterna i dörken. Nu har vi kommit upp i Ålandsförträngningen. Det är enda stället där man kan vara i Finland och titta på Sverige ostvart. Sverige är ju faktiskt halva ön och det är den halvan som är närmast Finland eller Åland. Det är svensk mark och där fyren står då är finsk mark. Så att står man där och tittar ostvart så tittar man faktiskt in i Sverige. Så det är lite roligt. Nu kommer vi alldeles strax passera fyren som heter Märkeskallen. Det är bottenfast fyr. Och mellan Märkeskallen och in till märket så är det ett grundområde. Och här kan det vara vid dåligt väder mycket konstig sjö och det är riktiga brott på havet också. Så att det är inget ställe man ska åka båt på när det är väder. Bottentopografin här är väldigt speciell. Nu är vi på den grunda delen, närmast Sverige. Så kan det bli ända upp mot 220 meters bottendjup på de värsta ställena. Så att det är väldigt kuperad botten vi har under oss när vi rör oss i det här området. Så när vi kommer ner nedanför Väddö här nu, som är ett väldigt trångt område och fantastiskt vackert, och då kommer vi ner och får ön Arholma på våran babordssida. Har nu så att vi kommer sätta kurs ner mot Simpnäs och Arholma. Det är alltså Väddölandet vi nu kommer ha på våran styrbordssida. Ser ni den höga masten som vi har på styrbordsbog med en radarantenn på toppen och så. Det är alltså Väddö Karlsberg, heter det. Och det vi kommer se här också är ju Grisslehamn på styrbordssidan. Där det går daglig trafik över till Åland. Så att det är ett gammalt fint samhälle, Grisslehamn. Men som sagt var, vi styr ut nu och går utanför Väddö. Och nästa anhalt är då Simpnäs och kronorotsarna kommer att börja arbeta ungefär en kvart innan inpassagen där. Simpnäs klubb och Arholma som vi har på våran styrbordsbog nu. Det finns två farleder in här. Dels den som går förbi Simpnäs klubb och det är den fyren som vi ser här nu på styrbordsbog med ett grönt band på. Och man ser även gamla lotsplatsen nedanför. Som ett ljust hus, ett högt hus. Medan vi kommer gå in vid Högskär heter det. Så att vi kommer gå ner mot Arholmalandet här nu. Sen blir det en kraftigare styrbordskir. Och sen en kraftigare babordskir så att vi kommer ner i farleden. Det här är en bredare farled och bättre farled för det här fartyget än att gå in vid själva Simpnäs klubb. Simpnäs klubb har ju tidigare varit en bemannad fyrplats. Morgonpromenaden där, den gick nog nerifrån och upp och uppifrån ner i själva fyren. För annat kunde man inte göra. Så att alla fyrplatser hade ju olika villkor och här var det nog inte det absolut bästa. Och dessutom ur vädersynpunkt så var det nog absolut ingen rolig plats att bo och leva på. Det var i alla fall en utmaning. Så är det. Så det funnits ett hus på den här kobben och med fyr på och sen byggdes den här fyren som finns nu då vid ett senare tillfälle. Nu stämmer vi på den här kursen en liten bit till och sen kommer vi göra en ordentlig styrbordskir och gå in då. Och då får vi ju Simpnäslandet till stäven och sen efter det så girar vi babord. Och här har det även tidigare funnits mistsignalering så att man kunde tala om för sjöfarten att här inne är det dålig sikt, kom inte hit. Det har även funnits en cirkulär radiofyr på den ön också som man kunde lyssna på till sjöss. Och så fanns det ju, som jag berättade om förut, uppe vid Svartklubben också en cirkulär radiofyr. Och de två tillsammans gjorde att man kunde få en bra pejling, alltså en ortsbestämning. Så att man kunde ta rätt på var man var någonstans.
Nu när det blev lite vidare vatten så är vi inne i samma situation som vi hade i Möjaleden igår. Att det är väldigt långa avstånd och glest med utmärkning. Men samtidigt har ju då riskfaktorn, farlighetsnivån har ju minskat avsevärt när vi åker i de här vida vattnen och då behövs det ju inte mer. Så nu har vi ju långa sträckor mellan fyrarna. Vi har ju Svedudden akter om oss och vi har något som heter Tyfö i Stäven. Och den ser man ju knappt optiskt. Ja, möjligen en liten ljus fläck ser man utav den där borta. Det är en liten fyr. Så att nej, men det är skillnad på hur man märker ut farlederna beroende på svårighetsgraden. Vi passerar Kapellskär efter det och går in i det som heter Furusundsleden. Skärgårdsleden, så den infarten vi gör nu är den sämst utmärkta när man ska gå in i skärgården. Men vi är ju så pass breda och stora så att det här är för oss då en säkrare infart av det skälet. Men nu går man in via Simpnäs klubb och följer Väddö och Björkulandet in då, så är det betydligt bättre utmärkt med bojar, prickar och fyrar som hjälper en. Och det finns även en enslinje inne på Arholmalandet som hjälper en att hålla en bra kurs in mellan stenarna. 1719, det var ju då ryssarna kom över och brände hela Stockholms skärgård i princip. Det var väl någon ö som klarade sig. Men en del av den styrkan seglar in här. Alltså tvärs ut om babord nu. Och där ute finns ett grund som heter Lyckträff. Och det man gjorde på den tiden var att man skickade in en förtrupp i en mindre båt och så bara hämtade man ut en man från bygden som då skulle kunna fungera som lite lots åt dem, eller ledsagare. Så att så gjorde man. Man gav sig in till Lidö här och fick ta på en gubbe som man släpade ut. Och nu är vi tillbaks på Furusundsleden och närmar oss Stockholm. Och det är dags att avsluta guidningen. Och vi ska se vad mer finns att göra på fartyget. Och vill du fika finns det lobby. Vill du vinna pengar till taxfree? Besök Skärgårdskasinot. Vi vill vänligen observera att alla spelmaskiner ombord har en åldersgräns på 18 år. Det innebär att du som är under 18 år inte får spela på maskinerna ens i samverkan eller med tillstånd av en vuxen. Åldersgränsen är satt för våra ungas säkerhet. Tack! Och vill ta en drink? Besök Seglarbaren. Som
Och är det dåligt väder finns terrassen. Sommarkväll, sommarkväll, en underbar sommarkväll. Oh. Nu drar värmen in över landet. En härlig högtryckstryck från väst. Och jag har semester och jag har laddat hela dagen på en luftmadrass i vattnet, en drink i hand. Så locka med alla som ni känner, för nu ikväll så blir det fest. Bara kom ner till stranden som alla människor gör. Inget mer, allting finns här. Ta bara med ett glatt humör. Sommarkväll, sommarkväll, en underbar sommarkväll. Kom ner till stranden. Bästa passagerare, MS Birka Gotland anländer till Stockholm om cirka 15 minuter. Landstigningen kommer att ske via däck 5 vid lobbyn på babord sida i förliga delen av fartyget. Vi hoppas att ni har haft en trevlig kryssning och hälsar er hjärtligt välkomna åter. Dear passengers, MS Birka Gotland will arrive to Stockholm in approximately 15 minutes. Disembarkation will take place from deck number 5 on port side by the lobby in the forward part of the ship. We hope you have enjoyed your stay with us and we hope to see you back again soon. Och nu kommer vi till Stockholm. Och det är dags att kliva av. Och jag hoppas att du gillade fyrkryssningen. Ge kryssningen tummen upp och prenumerera om du inte gör det. Klicka i klockan. Gillade du den här filmen? Se också att du åker med Birka Gotland till Riga. Det här är Alexander Williamson på YouTube.